en plus 4, 2 grisar ligger. Ja, där är en veke och jag satt så nära vattnet. Jag tror de följer vattnet. Ja, och så ska de över då. Ska de, så men där kan stå en där och sen kan det stå en 150 meter längre upp. Det kommer inte skjuta. Då är det ju vildsvin, inga suggor och räv som gäller då bara. Samåkning gör vi så att ni som ska upp till 190 passen kan gå lite till vänster på höger för mig. Och ni andra ner och så får vi försöka samla ihop oss i bilarna när vi åker upp. För det bästa är om hundförarna tar med så många som möjligt så de ska ju ändå köra. Och sen rapporterar vi om man skjuter då, går det vidare så smsar man eller ringer. Och sen så berättar man även åt vilket håll det går så att andra passgrannar kan vara med. Även om man ser gris man inte skjuter på kan man berätta. Så det är till Anton då, hans lungor där nere. Så samlas vi här, äter lugnt. Nej, men du skulle med mig på E. Jo. Nej, Diana. Ja. Kommer runt till någon samlingsplats där uppe där det har varit en gammal åtelkoja väl, typ. Ja. Ja, vägplan längst upp. Vägen. The high grounds. Yeah. We're fine. Okay. So only shots. In this direction. Yeah, and mm-hmm. On this direction. Not this. And I think the animals are following the stream. Okay. So, so okay. I just go up there, yeah. Shooting direction. Yeah. Then. Okay, good. Where is? Som både där och där. Jag skulle typ kunna stå här. Så kan vi röra oss lite här och vänster. Så ser vi djuren framför oss.
heter för någonting. Det var ett rådjur eller en dovhjort som kom längre in i skogen. Gick från vänster till höger. Riktning mot vår passgranne som sitter längre bak på den insidan. Men vi sköter bara vildsvin. Vad säger vi om första scouten? Lite sporadiska, icke-lovliga grejer. Ja. Två dovhjortar, ett rådjur. Ja. Sammanfattningsvis ganska slött. Ja. Varken som grisarna ligger här idag. Så vi får ladda dem för så två. Ja. Det måste jag förmåga. Ja. Någon lade upp på Instagram att vi skulle hit. Jump over the stream and then you come up and then you saw me. Ooh, fuck! But in the beginning, I think it was a group of fellow there. Yeah, we saw two fellow there. Yeah. In the beginning, we saw one with the dogs. Yeah. And then we saw maybe half an hour ago, one lonely walking slowly. Ja, det är så. Ja, ja, ja. Jo, de var ute igen. Nej, han har suttit i hörn på en hund som springer och driver en hare nu i 3 timmar. Inte längre så.
Från pass 54. Två grisar ligger. Där satt den. Spännande. Här är två hundar framme vid grisarna. Så, nu är det bra. Berätta vad som hände, Oskar. Han var ganska spännande. Kom ut. Först så kom det en gris smygandes här nere i granföryngringen. Som stannade till, så vi fick ett bra läge på den. Så vi sköt den grisen. Och precis när vi skjutit på den så kom det ut en till gris här. Över hygget. I riktning rakt mot oss. Och då la vi ner den också. Så lyckad rolig sekvens. Gratulerar. Håller vi för då? Då har vi lite efterarbete att göra.